det är också många människor som har fallit offer för det brutala våldet. Så jag vill börja med att be er alla att tillsammans hålla en tyst minut. Men det här är som SL fast åt andra hållet. En minut i Sirius, 20 sekunder. Ja, i alla fall. Men det här är en stämning som visar vad som händer bland syrier, kurder, assyrier, alla möjliga som lever i Syrien. Människor har fått nog. Människor har vågat. Människor är också stolta. Det finns en otrolig stolthet här. Bland alla som är samlade här, och det märks. Nadja, jag vill börja med att presentera vår första talare, ordförande för föreningen Syrien Sverige. Hon kommer börja säga några ord. Nadja, välkommen. Revolutionen på dessa årsdag, dess kamp för seger över Assad-diktaturen och IS fortsätter. För folkets rätt till frihet, demokrati och värdighet. Revolutionens väg är svår. Många fiender försöker stoppa den. Men Syriens folk ger inte upp. Under de senaste dagarna har Syriens folk åter till gatorna. I massor med kraven, frihet, demokrati, värdighet. Revolutionens väder. Vi i föreningen Syrien Sverige stöder den folkliga revolutionen emot gången och medgång och deltar i ropen frihet, demokrati, värdighet, revolutionens läder. Ayyuhal sadiqat, ayyuhal asdiqat. نلتقي اليوم لنتظاهر احتفالا بالذكرى الخامسة للثورة السورية ونضالها من أجل إسقاط الدكتاتورية الأسدية وداعش وكل الدكتاتوريات ومن أجل حق الشعب في الحرية والديمقراطية والكرامة. إن طريق الثورة شاق وطويل والكثير من أعدائها يقفون في طريقها، ولكن الشعب السوري لن يستسلم، وهذا ما شهدناه خلال الأيام السابقة التي عادت فيها التظاهرات لتملأ الشوارع مطالبة بالحرية والديمقراطية والكرامة. نحن في الجمعية السورية السويدية أعلننا ونعلن دعمنا للثورة الشعبية السورية في نجاحاتها وخيباتها، ونشارك كتابها حرية، ديمقراطية، كرامة. الثورة مستمرة، يسقط الأسد، تعيش الثورة. عاش السورية ويسقط بشار الأسد. عاش السورية ويسقط بشار الأسد. سورية ليلة وما هي لبيت الأسد. سورية ليلة وما هي.